Alldeles strax är det dags för flera av våra svenska idrottare att bege sig iväg till årets inspelning av succéprogrammet, Mästarnas mästare. Årets säsong spelas in i Montenegro. Under onsdagen bekräftade SVT vilka som ställer upp i årets säsong. Och listan gör nog ingen besviken. Vi har ett otroligt starkt startfält denna säsong. En härlig kombination och perfekt mix mellan några vi velat ha med i flera år och helt nya oväntade idrotter, säger Klara Mannheimer, projektledare för Mästarnas mästare, i ett pressmeddelande. En av de medverkande profilerna är Charlotte Kalla. Hela Sveriges mest älskade längdskidåkare som gång på gång fått oss att jubla efter hennes otroliga tävlingsprestationer. Kalla har tagit hem så mycket som 3 OS-guld, 3 VM-guld och 12 individuella vinster i alpina världskuppen. Hennes avtryck är enormt, inte bara inom den egna sporten utan för idrottssverige generellt. Hon är en stor förebild och det är nog många som kommer bänka sig i tv-sofforna för att se henne tävla i Mästarnas mästare i vår. Stjärnan själv skriver i ett inlägg på sin Instagram hur kul hon tycker det ska bli att medverka i programmet. Fylld med glädje, spänning och förväntan kan jag nu avslöja att jag är en av deltagarna i Mästarnas mästare 2023. Snart beger vi oss iväg för inspelning och till våren kan ni följa äventyret på SVT. Jag hoppas ni är med mig och hejar, skriver hon.